sana filma gör ni. Jo. Så länge du ser den här ticka på 18, då filmar du. After day. Jag ser ditt hjärta. Har ni fått på det eller? Akta dig! Kan du hjälpa mig, fröken? Jag kan lätt. Åh, oh, yeah, jag kan filma! Fröken. Shh. Jag filmar. Gör den nu? Kan du fixa det? Jo, jag filmar. Ja, bra. Hej och välkomna. Vad duktiga ni är och vad fint ni står. En sån här lång kompismassage kringla är rekord. Wow, vad jättemånga barn. Men då måste vi ju massera också, eller hur? Har ni övat på det? Jo, det tror jag. Då börjar vi med att hålla axlarna bara. Ja, du har gjort det förut, William. Och du ser. Och så gör vi ett litet hjärta. Ja! Jag filmar! En bra film, men det var jättestor film. Man är jätte... Sen gör vi en stor cirkel! Och små cirklar med fingertopparna. Fröken! Och små. Kan du hjälpa mig? Mm, jag undrar om vi skulle gå in och ta lite på förskolebarnen med. Kan Daina somna? Axelmassage. Ja. Hela handen på.